God morgon älsklingar och ursäkta det här lilla äventyret till hår. Idag är det dags för en ny salongsfråga. Jag känner att ni ska få så mycket salongsfråga som det bara går innan jag slutar på salongen. Det är det minsta jag vill göra för er. Men alltså guys, kolla. Vad hände? God morgon i alla fall, jag hoppas det är jättebra med er. Idag jobbar jag 12-20 och ikväll ska jag äntligen få träffa Dogge. Jag tror inte ni kan föreställa er vilket projekt det har varit att få hem honom från Skåne. Först var tanken att han skulle komma hem på söndagen, ganska sent, eller väldigt sent. Men tydligen hade han tagit fel på datum. Så att det liksom visade sig att det är måndag han skulle hem. Och när han väl ska hem på måndagen, då missar han flyget. Alltså så jävla typiskt. Så att han skulle ha kommit hem på söndag. Nu är det tisdag och nu vet jag att han sitter på tåget. Så att han är på väg hem. Det blev tåg till slut. Och jag kunde inte bry mig mindre. Bara han kom hem. Det är det enda jag liksom begär. Och vem fan, vänta. Vem var det jag pratade med igår som bara, gudar mig, det här är typiskt otrohetsdrama. Och jag bara, ursäkta? Så bara, ja men såhär, din kille reser bort, sen tar han fel på datum, han missar tåget, och den här personen bara, han har en affär. Dogge är otrogen, din pojkvän är otrogen. Och jag bara asgarvade, för att jag förstod ju vad fan var det? Alltså, jag pratade med någon igår, alltså vi pratade mindre än 24 timmar sedan. Och jag minns, vad fan var det som sa det? Var det Irma? Alltså hon skojar ju såklart, men var det Irma? Det var ju verkligen ett typiskt otrohetsscenario, så här bortförklaringar typ. Men ja, idag kommer Dogge hem, äntligen! Och på salongen har jag ska ha en hel del färgkunder idag, inbokade faktiskt. Så att det blir nog en bra dag, en rolig dag. Jag älskar ju färga hår, så att får jag färga hår är jag världens gladaste. Och vet ni vad jag gör just nu? Jag tänkte att jag ska göra som ett litet montage, eller collage eller vad man ska säga. Jag har tagit mina vloggar där jag åker bil, eller så alltså där jag kör bil. Och sen har jag klippt ihop massa snuttar. Så att jag ska göra en video. Det här kommer bli en väldigt kort video, typ så 2-3 minuter kanske. Och i den här videon ska det vara med massa små snuttar från när jag kör bil. För att vi har förstått så tycker ni det är kul. Nej men gud, det är en rullstol ute på bilvägen. Och där står liksom människor, okej, ska jag köra på er för att jag ska till Sephora. And I'm in a hurry, so bitch better move. Varför går folk här? Det är rätt för er. Flytta, jag har förtur, jag ska till Sephora. Alltså, jävla idiot i trafiken! Var till bilnyckeln? Alltså herregud, när jag satt och klippte den här videon, alltså jag inser verkligen, jag är verkligen en fara i trafiken. Usch. Guys, kolla vilket dåligt väder. Det är helt grått och mulet, det kommer nog regna. Alltså förstår ni att jag som är mörkrädd har sovit ensam hemma i en hel vecka. Oh boy, det ska bli så skönt att Dogge kommer hem. Och jävlar, tåget kommer om en minut. Det är helt sjukt att man ska bo så nära tågstationen men ändå alltid behöva springa. Guys, vet ni vad? Jag var framme så tidigt på jobbet så att vi ska till H&M. Jag ska lämna tillbaka en tröja jag köpte. Jag trodde det var en sån här longfit som slutade med typ under rumpan. Men det var en vanlig tröja. Alltså, så här, det var inget märkvärdigt. Inget jag vill ha, inget jag kommer använda. Så let's go return it. Det gick fort. Jag var inne på salongen en snabbis innan jag drog till H&M. Och jag har faktiskt flera färgkunder idag. Så att det blir nog en rolig salongsfråga. Liksom. Det kommer hända lite grejer. Don't stop, turn off the lights. Nauseous when I wake up. Don't quit, I fell for you. Don't break it in two. Long time before I knew us two would follow through. Hold out, don't give it up. Good thing. Oh my god, vilken chock. Amir avslutade inte vloggen igår. Hej älsklingar och förlåt
Förlåt för att jag inte fortsatte vloggen igår. Saken den att ganska snabbt när jag kom till jobbet, det var liksom ingen rolig stämning på salongen under hela dagen. Från att jag kom till jag skulle hem så kände jag mig så jag kände liksom inte för att vlogga. Jag kände inte för att bara hej guys, ni vet, var superglad. Men idag är en ny dag och idag jobbar jag ett kortare pass. Jag jobbar 15-20, så att självklart kommer jag stå ut med vad som helst. Efter jobbet är det tänkt att jag ska träffa lite kompisar, käka middag i stan och sen hem till Dogge faktiskt. Han kom ju igår äntligen och ja, jag är så taggad på juni månad just för att jag har en vecka semester, jag jobbar sista månaden, ska liksom få ta hand om mina sista underbara älskade kunder och nej men juni kommer bli en bra månad tror jag. Sen funderar jag på om jag ska ner till Malmö. Jag är ju ledig en vecka i juni och jag undrar om jag ska spendera den veckan i Malmö. Alltså i alla fall typ 3-4 dagar kanske. Eller ska jag vänta till, fan jag vet inte. Vad svårt det är. En annan grej jag vill ta upp mer. Jag kommer tyvärr inte kunna närvara på TubeCon. Det är dags för sista TubeCon-stoppet nu och det är Stockholm, hemmaplan. Skitroligt, men jag gav min chef datumen för ett halvår sedan. I januari fick hon alla datum. Men på det halvåret har hon inte kunnat fixa så att jag kan få gå på TubeCon. Så att tyvärr kommer jag inte kunna dyka upp. Om det är någon som har köpt biljetter för att den vill träffa just mig, jag skäms jättemycket. Jag verkligen, alltså hade jag kunnat gå så hade jag självklart gått. Jag tror att ni vet hur mycket TubeCon, alltså vad det betyder för mig, hur mycket jag älskar det, hur mycket jag liksom tycker om att träffa er, umgås med er, hänga med er. Och tyvärr så ser det även ut som att jag missar guldtuben. Jag är nominerad och vi får hoppas att jag inte vinner, för troligtvis kommer jag inte hinna dit och ta emot priset i så fall. Så att jag håller nog på Amanda liksom. Om jag inte vill att jag själv ska vinna, då är Amanda faktiskt min favorit. Det ska bli spännande att se hur vädret blir idag. Man vet ju aldrig. Ibland snöar det, regnar det, sol, 30 grader. Schizofrent. Det är så kul för att hela porten stinker liksom wokmat. Ni vet min wok som jag älskar. Den ligger där och jag menar, det stinker thai-mat ända hit. Som jag nämnde innan så jobbar jag ett väldigt kort pass idag, så att jag har faktiskt bara två kunder idag, men båda är färg och jag tänker att ni ska självklart få vara med på båda. Som jag nämnde igår, jag vill vlogga så mycket jag bara kan på salongen för att sen kommer det inte bli liksom lika mycket salongsvloggar. Vad fan gör tåget inne nu? Det brukar aldrig komma så här tidigt, 3 minuter innan. Men jag tror inte man får gå på. Jo. Nice. Älskar tomma tåg. Man bara, vart ska vi slås ner idag? Här kanske? Alltså guys, jag tror inte ni kan föreställa er hur taggad jag är på att jobba klart på salongen. Inte för att jag inte älskar att liksom hålla på med hår. Alltså det älskar jag ju liksom om något. Men jag tänker varje dag på allt kul jag vill göra så fort jag har tiden, möjligheten, chansen. Jag ska göra naglar, tatuera mig, umgås med familjen jättemycket. Jag vill hoppa fallskärm. Alltså, jag har massa roliga grejer jag vill göra. Hej, hej. Är det en video? Ja, det är en kamera, videokamera. You want to talk to somebody? Yeah, YouTube. YouTube. Så jag tänkte bara säga, vet du, att guldtuben, som jag nämnde så trodde jag inte att jag skulle kunna gå på det. Men det jag missar är röda mattan, pressfotograferna, försnacksintervju skulle jag göra, det missar jag också. Som det ser ut nu kommer jag få jobba till 6 på kvällen, stress sminka mig och sen ta en taxi till galan. Typiskt guys, det var fel på tunnelbanan så att den stod stilla. Vi var liksom framme på perrongen där jag skulle av, men det var något tekniskt fel så att dörren öppnades aldrig, så att vi bara satt där och bara liksom väntade på ingenting. Så att jag har lite bråttom nu, så att vi skyndar in på salongen och så kör vi igång direkt med första kunden. Break down when we're apart, too far, I'm in the dark, but don't fall my foolish heart. Don't wait for magic sparks. Make it work, although we get stuck on the low. Breathe out, we can't forget.
hurts like a bayonet. Jag har lunchrast nu, men klockan är faktiskt 17:30. Det blir en sen rast, just för att jag börjar så sent. Så att jag kommer nog inte att käka någonting nu. Jag ska möta Joel typ vid 8. Jag vet inte om Marcel kommer också. Thomas och Kylie kanske joinar. Hoppas. Men vi får se, det blir typ lite käk i stan. Jag menar, det är typ 2,5 timme kvar, så att det finns ju ingen vits med att käka nu. Men jag ska pudra på näsan lite, svara på lite kommentarer från er. Min nya video kom upp för en halvtimme sedan. Den här med när jag kör bil och alla bara asgarvar i kommentarsfältet. Så jag ska svara på lite kommentarer och sen syns vi ute i salongen. Vet ni vad, guys? Jag tror min andra färgkund var en så här fejkbokning. För att jag ringde, eller så personen kom inte, och så gick det 10 minuter. Så ringde jag kunden och så var en tjej som bara: jag bor i Småland, jag har absolut inte bokat frisörtid i Stockholm. Så att det är någon som bara liksom gjort en fejkbokning. Så att jag har städat lite, tagit en drop-in kund, pysslat, fixat och donat. Så ja, slutar om, vad är det, 20 minuter typ. Och då ska jag möta Marcel, och jag ska möta Joel, och så blir det fika på Starbucks. Guys, säg hej. Nej, jag vill arvode då. Marcel har betalt för att säga hej. Jag skojar. Jag vill säga hej gratis. Joel säger hej gratis, fett bro. Jag jobbar inte gratis. Okej, okay, hallå, varför ska det bli så flamsigt? Vart ska vi äta? Vi måste komma på någonting. Du ska kommentera klar, så börjar vi följa er. Nej, vi gör så här. Alltså jag orkar inte mer med två. Vi har, vänta. Alltså kan vi bara välja? Vi har värsta matproblemet just nu, för vi vet verkligen inte vart vi ska äta. Och vi är så trötta på alla stammatsrestauranger. Så har ni tips på någon bra restaurang här i Stockholm, eller vad vi borde äta? Även fast det är lite sent nu, så är det bra till nästa gång. Så har ni tips på vad man kan äta, så kommentera gärna i kommentarsfältet. Varsågoda Mini för aktivitet i kommentarsfältet. Då säger statistiken upp och ta hem i himlen. Varsågod, jag förtjänar halva annonsintäkterna. Så guys, nu är vi i Kungshallen, och här nere finns så mycket matställen. Kolla, alltså det finns mat till allt och alla. Är ni hungriga? Guys, det blev indisk till middag, och den där tog jag, tandoori mix med lite blandat och extra bröd. Guys, kolla vad gott det blev. Marcel, vad tog Marcel för något? Vad tog du? Jag tog vegetariska. Åh jävlar, vad kan man quesadilla? Vi äter klart, och när vi åt så sa typ Amiba: oj vad din lax är färsk ut. Så kolla det. Och så tog jag min armbåge typ så här i bordet så, och då spillde jag ut hela sojan. Men jag hann precis ta bort min armbåge, så allt hamnade här och på bordet. Men min väska där blev lite förstörd. Och det var skott. Och jag köpte, vi skulle äta buffé, men då var jag så här: är det kanske lite dyrt, för jag behöver spara lite pengar. Eftersom jag började tänka mig att vi måste spara pengar nu. Men det jag köpte, alltså buffé kostade på 189. Det jag köpte nu kostade 185. Jag vet inte hur jag tänkte, men det var värt, det var så jävla gott. Guys, visste ni vad? De ska öppna Max här. I samarbete med där. Max, ange Amir i kassan. Och vill ni ha 10% rabatt, så uppge Amir i kassan. Nej, jag skojar. Hallå, ska vi till tunnelbanan? Alltså Amir, jag såg en kille idag som du hade dött för. Hur såg han ut? Han hade såhär uppknäppt här och var såhär lite tränad. Ja, som i helvete. Du såg såhär, ja. Och du såg, han var mörkhyad lite. Nej. Ja, så jävla snygg. Han tog hand om en liten kille som var typ såhär, hade några problem. Vänta, han är snygg, han är hjälpsam. Ja, alltså, han var lite så varmhjärtad. Ja, han var så jävla varmhjärtad och bara tog hand om den där lilla killen. Såhär, Ja, Marcel väntar på dig, baby. Han hade fått göra nya hål i oss. Hej då! Adios! Hej då, Joel. Hej då. Men kan jag vara lite glad? Hej då! Ska jag fortsätta? Hej då! Ja, Joel ska fortsätta. Du och jag ska till tåget. Guys, vi är på pendeltåget nu.
Jag är helt anfått. Vi höll på att missa det så att vi fick springa och springa. Marcel är skitsur för att jag har någon i telefon, men what to do? Nu måste jag sätta mig och samla mig för att alltså konditionen inte på topp. Hej älsklingar, jag kom precis hem nu och vet ni vad jag fick i födelsedagspresent från Dogge? Alltså jag har fått en kamera och det är inte vilken kamera som helst. Tur att jag har tagit ut kameran för att lådan åkte nyss i golvet. Det är inte vilken kamera som helst utan det är en sån här. Så att när man tar en bild här eller någonstans från kameran så kommer bilden ut direkt. Alltså jag är skittaggad för att Dogge sa han bara den här kan du använda i sommar. Det här kommer bli min sommar. Jag kommer göra massa kul. Självklart ska jag dokumentera allting med riktiga liksom fotobilder. Dock har vi ett litet problem. Dogge, vad var det de kostade? 249. Det här är fotopapperna. Och 20 bilder papper liksom, 20 fotopapper betalade Dogge 249 för. Alltså förstår ni hur mycket pengar det är? Så att skulle jag till exempel vilja ta 40 bilder under sommaren, det är 500 kronor. Herregud.